Tja, Marcus Nyman, och välkomna till Hydroneer. Vi körde detta för 3 år sedan och tyckte det var så jävla kul. Men det fanns inte så mycket att göra. Så nu har spelet uppdaterats väldigt, väldigt, väldigt mycket. Man kan skapa sin egna gubbe nu. Det finns mods. Och Bloom i inställningar heter blomma på svenska. Så vi tar och skapar vår gubbe här. Och just nu ser vi ut på det här sättet. Vi kan vara en kvinna eller tjej. Eller rösttonar. Det är knappt någon skillnad här då. Det är det, jag har faktiskt lite skägg nu. Så att, jag menar, det är praktiskt att så här det ser ut. Jag ser ut som fängelsesnubbe som har rymt från fängelset precis. Hemma, bra, men borta, bra. Båda är bara bra. Man startar på samma ställe, var precis vid här. Här är vi vår lilla farm. Och det finns NPC:er nu som faktiskt går runt. Och det finns en shop här som jag inte sett innan. Och här har vi den vanliga shoppen som man brukar gå till. Och här har vi en snubbe också, hej. Här kan man se vad man gör. Man tar saker, lägger dem här på och sen köper med knappen. Nu låter det som att jag gör menyn igen. Du sa någonting. Jag har inga knappar som gör att jag kan prata med dig. Men du sa någonting. Okej, så de har massa jävla skit här. Men vi har ju faktiskt inga pengar överhuvudtaget just nu. Så vi måste skaffa pengar. Vi har en vagn. Vi har en sån där grej och en sån här sak. Och den där grejen. Ja, har vi en spada här någonstans? Eller vi kanske kan sila först, ja. Så vi tar den här hinken. Vi slänger i den i vattnet. Då får den vatten i sig. Och sen kan vi... Vi slänger i den i vattnet. Då får den vatten i sig. Och då kan vi lägga den här. Och sen kan vi sila den. Vi lägger den där i. Får vatten i den. Sen tar vi en skrubbgrej. Och skrubbar den här. Här finns spade ju! Oh my god, låg den här borta hela tiden. Helt mörkt, jag ser ett piss. Okej, så det var så jävla mörkt att jag tog och installerade ett mod som gör det till alltid dag istället. Så vi har freezat tiden nu. Den står helt still. Och nu kan vi egentligen se någonting. Så här har vi spade jävel. Som darrar jättemycket. Så vi ska hugga, lägga i. Hugga, lägga i. Hugga, lägga i. Hugga och lägga i. Plocka upp den här jäveln. Häller i den här jäveln. Fan. Plocka upp den här jäveln. Släpper i den igen jäveln. Tar den här jäveln. Släpper den jäveln. Och borstar den jäveln. Och då får vi, när vi har borstat någonting, en liten grej här. Och det här är en järnmalm. Som vi inte kan göra någonting annat med än att sälja just nu. Men vi kommer kunna göra maskiner och allting och sånt sen för att faktiskt få upp värdet på den här. Så vi springer hit upp till det här lilla borgen här uppe. Det finns en jävla cool borg där borta också. Men den här borgen här borta, så tar vi och lägger den på bordet här. I alla fall, vi får 5 spänn för detta. Så vi klickar på den här och här har vi 5 spänn. Här har du någonting att köpa för 5? Han går bara runt. Okej, okay, så vad är vårt... Efter ut... Nej, varför är den på kanten sådär? Han vill ha 17 sådana där i vikt, I guess. You reckon you could get this for me? Kan jag hålla den på ett bättre sätt, eller? Ja, just det. Det här är väl det vi behöver. En liten ugn. Och här har vi... Den här behöver vi också då. En degel. Så att vi kan få ut lite bars istället. Och smides han... Oh my god. Vänta. Bygg i vatten och fånga fisk. Den vill jag ha! Coolt! Då är det väl den en idol-grej. Du bara slänger in i vattnet och så får en fisk lite då. Här har vi rör och grejer. Oh my god, rör och grejer. En betonggolv kostar 5 spänn. Okej, okay, nej, jag vill inte ha något just nu. Men jag kommer tillbaka när jag har 41 spänn. Här då! Okej, okay, så vi behöver 41 spänn. Jag lägger min spänn här. Och så tar vi och gräver tills vi har 41 spänn. Fan, jävla skit vad den alltid ska flyga. Så fan så. Och så har ik, wap, zat, dot, zip, bap. Oh my god, vänta, är det här? Oh my god, det är mycket. Zip, bap, zip, boop, zip, bap, dat, dot, di, dat, wap, bam, zap, boop, di, bap, boop, di, boop, da, boop. Åh. Fan, det är redan du mycket grejer ju. Okej, vi gör det här några gånger mer då. Jag hällde ut skiten. Vi behöver en maskin så gör detta. Ooh, oh my god, vad mycket vi fick. Det är plocka en åt gången så gäller. Sådär, okej, nu tar vi med hela den här bunten. Don't mind me. I'm just mooching about. Du går bokstavligt inte ens runt just nu. Hej, vilken vacker dag. Vad är det du har här? Vänta, oh, det står 78. Okej, nu har vi råd med det. Nu jävlar. Då ska vi se, en sån här ska vi ha. Pam. Den här grejen ska vi ta och bara slänga vattnet direkt. Kolla, jag lägger ut den på olika ställen. Okej, okay, så om vi lägger den så kommer den bara för evigt fånga fisk då. Och vårt nästa mål är att få en ugn så vi kan grilla skiten. Och en ugn kostar 80 och 18. Okej, okay, så vi kan köpa den här faktiskt. Vi köper den här direkt där.
Pang! Okej, så vi behöver göra detta en del till så att vi har tillräckligt mycket pengar. Nu har vi en del här igen. Vi ser hur mycket detta är. Det här är typ 4 omgångar eller någonting. Jag tror vi behöver typ 70 spänn eller någonting för att kunna nå upp till 100, eller till 80 med dem där nere. 59? Okej, det kanske inte räcker. 59, hur mycket hade vi här nu? Jag har glömt av. 78! Hur mycket kostar den? 86! Oh my god. Positivt är att vi fick någon sån här jävla grym grej. Men jag råkar kasta ut allting. En till sån grym grej. Ja, men då måste det räcka här. Vi har flera guldklympar och allting. Och vi behöver typ bara 10 spänn. Nej, men tjena, vilket vackert värde. Jajamensan, det här är 49 spänn. Det var fight mycket, du. Såg du inte att... Tar inte du emot de här guldiga, grymma grejerna? Ja, vi har i alla fall råd med ugnen nu. Okej, så nu jävlar ska vi köpa en sån här fin. Blam! Och puff! Och hur mycket pengar har vi kvar då? 41. Det är typ gjort för att köpa en till sån här. 41 spänn. Okej, vi köper en sån här. Och nu ska vi helt enkelt ta och slänga i massor grejer den här. Så att det blir värt mer. Så vi kan sälja det för mer. Men vi tar den här och så gör vi detta igen. Boom, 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 boom. Blang, bling, blang, boom, bang, glass, boom, bing, och bing, och borst. Lite av detta. Typ allt guld, låt oss säga. Den här. Sen tar vi hela den här. Och så lägger vi den på elden här borta. Oj, just det. Vi har ingen anvil att lägga i. Vi måste skaffa en anvil. Åh, inte det tar in och smälter. Okej, så nu smälter det. Two-weight järnmalm. Ja, men är det inte en sån här? Vadå vidrigt? Är du dum i huvudet den här? Du behöver inte kasta det i marken. Vilken jävla douche. Ah, okej, vi måste göra mer digging. Oh, jag tror jag behöver en sån här gjutform, ja. Det är så här, typ en sån jag behöver. Jag behöver inte den. 42 är jag behöver. Det borde det här räcka till, tror jag. What the hell? Vadå? Vad var det som var så jävla grymt det där? Var den här? Nej. Var de här? Ja. Okej, så den där malmen är värsta grym. Jag ska ha en sån här jävel. Tack. Kan vi ta den här bilen? Oh my god, det är våran bil. What the hell? Det trodde jag inte. Vilken jävla bil vi har. Okej, vi behöver inte det här just nu, men bra att veta att man har en. Okej, så den här lägger vi där. Sen tar vi den här även. Så häller vi den. Det var en liten ingot. Fråga hur mycket det kostar att automatisera detta. Hade vi någon butik här som kunde automatisera skit? Det är det här, va? Nivå 1, borr fungerar snabbare med bättre vattentryck. Tar skada ju djupare du gräver, desto bättre resurser. Det kostar 400 spänn, det kostar 300 spänn. I've only got these two machines, but you can make more at iSell. Oh, jag har 203 spänn, så att det, vi har den där maskinen inom nolltid typ. Då är det dags att gräva igen. Oh, wait, där har vi vår första femma, ja. Ja, då kan vi lika spara den. Jag glömde av att det fanns. Okej, så nu har vi en jävla massa silver här. Och, eller järn, rättare. Och här har vi en jävla massa guld. Så vi tar allt det här guldet. Slänger in i våran ugn här borta. Och bara kaplow. Vi ser när det smälter. För det där är ganska mycket guld. Du borde få i alla fall en full tacka, I guess. Nu är det där smält. Då häller vi ut i den. Va? Det där kan inte vara allt. Skojar de, eller? Den är knappt en större den där. Oh my god. Okej, okay. Då tar vi det här och slänger ut i den här. Och sen kollar vi på när det här smälter ner. Hur mycket det här är. För det här är ju mycket i alla fall. Nej. Oj, men det. Är det allt? Alltså jag är lite mer guld. Men fy fan vad små tackor. Jag kan ju säga tack och hej till de pengarna. Okej, okay, men då testar vi sälja allt här. 300 spänn. Oh my god, nice. Så jag tänker att vi köper en sån där, en sån här, en grindstone. Det kostar bara 84. Och den här tar vi och slänger hit också någonstans. Ska vi se där, passar den perfekt. Här har vi en smaragd. Tar vi och slänger in den. Oh. Hello, jag vill sälja den här. 7 spänn, ja. Den var ju slipad, hallå. Hello, pengarna ska ligga i din kassa istället. Tack och lov. Okej, okay, så den. Den köper jag nu. Vilket klipp. Och jag vet ju att den här kommer behöva vatten. För det är så den här fungerar. Den har ett rör här som den behöver vatten in i. Så om vi sätter den där, då kommer den stånga ner i marken. Den kommer hugga lite grann.
Och så behöver vi bara koppla in den här i vattnet här. Så vi behöver ett rör som går ut och ner, I guess. Så ja, vi behöver ta och hugga lite mer mark. Att det kan ens landa på det sättet. Det är helt otroligt. Det är typ ett konstverk. Okej, vi tar och säljer detta vi har nu då. Jag tror inte riktigt det är 400 spänn, men... Hello. 200 spänn! Fy fan. Då ska vi se hur vi kan sätta den här. Jag vet inte om den går att sätta direkt här. Den här ens. Okej. Okej, men det fungerar ju. Att det är väldigt små bitar alltså. Men då är frågan, ska de då... De ska in i nästa maskin obviously. Men under tiden nu när vi inte har en extra maskin. Kan vi få dem att bara falla direkt in i en sån här? Ah! Nice. Anta att detta måste faktiskt göras en sån här på. Innan jag kan lägga i någonting nytt. Okej, men det där är ju inte jätteautomatiskt. Det där är ju väldigt illa faktiskt. Jag tror att vi får nog satsa på den andra maskinen innan vi ens börjar bry oss om den här, I guess. Och det där borde definitivt ge oss till mycket pengar för att kunna köpa den där andra igen. Det var massor skit här. Så här, lite random fiskar där i. Lite random skit och lite smaragder. 400 spänn. Bara det kan ge oss tillräckligt, tror jag. Mm. Så vi har 483. Den här kostar 300. Ja, men då så. Hallå. Köp! Sådär. Så då ska saker in i toppen av den, ja. Men då är det gå att sätta rör där under marken. Det borde typ gå, eller? Vi tar och köper en sån här. Och så tar vi och köper en sån. Då är det ju två stycken rör. Sådär. Men vi behöver en T-korsning här också. I guess. Vänta, om jag tar den. Jag kan lägga den där. Eller? Nej. Dang it. Så vi måste ha någon slags rullband eller någonting. Och jag vet att det finns rullband, men jag tror att de finns här. Vi kanske måste ta en åktur. Vi behöver ta en åktur till ett annat ställe och köpa rullband. Scrapyard. Här slänger man ett skrot där. Nice. Här har vi ju. 200 spänn. Okej, då ska vi se. Hur mycket har vi? 210. Och de kostar 220, eller? Oh my god. Nej, då har vi ett råd. Shish. Oh my god, flög som fan över hela berget. Du gick faktiskt på vägen, så jag menar. Det är lite fair. Okej, vi drar igång den här. Jävla röta maskiner som bara spottar ut lite skit här och var liksom. Hur stora delar kan den här ta då? Och sen tar vi de här. Kanske slänger ihop dem lite grann. Det är så jävla dumt, va? Alltså, vi bara tar den här stora biten och bara slänger runt den. Och sen tar vi den här stora biten, hoppar upp här, slänger in den här. Oh! Alltså, to be fair, det är ju... Det fungerar ju. Man knådar ihop lite chokladbollar, liksom. Och sen kastar man den chokladbollen här i. Och sen bara pumpar den ut lite grejer åt den. Och ibland flyger ut utanför. Men ja, vi har ju våra första maskiner nu i alla fall. Att göra det här lite mer automatiskt hade kanske varit bra. För att det här är en ganska sad excuse till ett mining company liksom. Men om ni tyckte om den här videon så glöm inte att tumma upp. Skriv det i kommentarerna och tipsa era vänner och såna här grejer. Och så ifall den blir tillräckligt bra då är Hydro ner tillbaka helt enkelt. Och vill ni se råmaterial till detta så kan ni obviously ta och bli member på kanalen. Och så kommer ni se råmaterial på praktiskt alla serier jag gör. Och tack så mycket för att ni har kollat. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.